köra till det. Det är oerhört vacker natur här, men det är inte därför så det är att komma tillbaka till den här bygden tycker jag, utan det är för alla fantastiska, positiva, drivna människor som bor här som det gör det roligt att komma tillbaka varje gång. Och jag upplever att varje gång jag kommer hit och när jag är med andra härifrån så blir vi alltid väl omhändertagna, väl bemött. Och det är oerhört roligt att se så många av er här idag. Som ni vet då, så har vi bedrivit den här byabussverksamheten sedan september 2010, lite inofficiellt. Sen kom ju Sten-Ove och Lövgren. Anette Lövgren kom hit och invigde den riktiga byabussen, den som står här nu, den 21 november i fjol tror jag det var, om jag inte minns helt fel. Så nu har vi kört den här verksamheten i ett år då. Under sommaren här så anlitade vi ett filmteam från Sundsvall som kom hit och dokumenterade det här med byabussen. Spelade in en hel del och samma där så var jättemånga av er medverkade på ett eller annat sätt, antingen framför kameran eller bakom eller på sidan om och hjälpte till. Och jag har med mig varma hälsningar från hela filmteamet också. Det är ganska mycket jag vill säga, men jag vill samtidigt fatta mig rätt så kort. Men vi blev ju klar med den här filmen för ungefär 3 veckor sedan. Helt klar, färdigredigerad. Och den ska vi visa här också alldeles strax. I det formatet så blev den ungefär 23 minuter lång. I det första formatet. Och eftersom vi ska åka runt och har åkt runt och presenterat den här runt om i Europa, vågar jag ju säga nu eftersom vi var utomlands med den också, så var vi tvungna att kapa ner den till någonstans mellan 7 och 10 minuter. Och den här filmen vi har med oss idag, den är 9 minuter och 30 sekunder ungefär. Nu vet jag att filmteamet håller på att göra en längre version också som vi ska komma tillbaks och visa vid ett senare tillfälle. Det här blev lite hastigt påkommet för vi är så uppbokade att åka runt och visa upp den här filmen. Det är jättemånga som hör av sig till oss från Spanien, Belgien, Holland, Norge, Finland och är intresserade av det här projektet, av den här filmen och av den här byn också. Så vi kände att vi vill komma hit så fort som möjligt och visa upp den här filmen för er så att inte alla andra i hela världen har sett den förutom ni. Så därför så skyndade vi på och kom hit. Och vi har dessutom med oss över 100 filmer här, så alla kommer få minst en film med sig här. Så får ni sitta och titta på den här soffan och visa för barnbarn. Djurklappar! Ja, djurklappar har ni och ger bort till folk. Så jag hoppas att ni blir lika glada och nöjda med den här filmen som filmbolaget blev, som vi som beställare och som alla annan publik har blivit så här. Men lite kortfattat och bara gå igenom de som vi har visat upp den här filmen för, så var det först och främst var vi ner till Open Days i Bryssel där man får ansöka om att komma ner och visa upp sitt projekt någonstans i Europa. De fick ungefär, jag tror det var 800 ansökningar, man valde ut 200 projekt varav byabussen var ett av dem. Så vi var nere då för 2 veckor sedan i Bryssel, visade den här filmen för 50-60 personer från hela Europa. Alla fick ett exemplar också. Efter det har vi varit på Kulturtinget i Ånge. Hela Västernorrland var där då? Hela Västernorrland var där då. Vi var på Europaforum. Det var stora delar av Norrland vill jag påstå på Europaforum. Politiker och tjänstemän. Landstingsfullmäktige. Landstingsfullmäktige var jag på igår. Det var fullsatt. Det var nästan 100 personer där så alla fick med sin film. Och Stockholm. Och Stockholm, icke att förglömma. Jag var alltså ner i förra veckan tillsammans med min chef till riksdagens trafikutskott. Då vi hade med oss ett förslag på en lagändring. Att man ska få bedriva sån här byabussverksamhet. Men också då kunna ta betalt så att det här kan bli en långsiktig lösning. Och då har jag med mig lite statistik som jag visar upp här. Både när jag var nere i Bryssel, Stockholm och när vi har varit på Kulturting och på landstinget. Då har vi valt ut att titta på statistiken från januari till
augusti så här långt i år. Som man ser i början så började det lite knackigt. Det var inte så många turer i början, vilket var helt förståeligt och naturligt. Vi började då med 24 enkelturer i januari. Framåt sommaren så är det ju helt enorma siffror. Vi har alltså 132, 136, 122 turer i juni, juli, augusti. Tittar vi då på antalet passagerare i juni, har vi sammanlagt 582 stycken. Och då har vi räknat ut att det bor 177 personer i upptagningsområdet. Det är ju helt enorma siffror. Helt otroliga siffror. Tittar vi på fyllnadsgraden då. Fyllnadsgraden betyder alltså hur många sittplatser som i genomsnitt är upptagna i fordonet. I det här fordonet har vi ju 9 sittplatser. Så när det är 55%, då betyder ju det då att ungefär 4,5-5 platser har varit upptagen i genomsnitt då. Så om vi tittar då på genomsnittet över hela den här perioden så är vi uppe på 42%. Och det är ju väldigt bra. Det motsvarar alltså att det skulle sitta 26-27 personer på 196an som går förbi här. Och det gör det ju inte. Så vi har ju oerhört bra fyllnadsgrad också. Tittar vi då på fördelningen mellan kvinnor och män så ser vi att kvinnorna använt bussen i större utsträckning. Jag vet inte vad man ska dra för slutsatser av det. Man ska även komma ihåg att i det här området då, som vi har mätt med ungefär 10 kilometers radie runt Kjölsillre bor det 77 kvinnor och 100 män när vi mätte det 6 februari i år. Och då räknar vi alltid från spädbarn till 120-åringar. I genomsnitt då, om vi slår ut det på alla de här 177 personerna. Nu vet vi att en del som inte åkt någon gång och vissa har åkt jättemånga gånger. Slår vi ut det, alla de här resorna, 2615 passagerare på 177 personer, så skulle det betyda att alla i genomsnitt har åkt med byabussen 15 gånger på 8 månader. Det är riktigt imponerande. Vi ska gå vidare och bara titta på några bilder till här så ska vi titta på filmen. När vi då tittar på kostnaderna så är det här också oerhört intressant. I de här kostnaderna så är det alltså 15 000 kronor i månaden betalar vi i hyra för fordonet. Vi betalar 1500 kronor i ett serviceavtal. Där ingår allt möjligt. Skulle bussen stanna så kommer de att fixa det och så får vi låna ett annat fordon under tiden. Det ingår nya sommardäck, vinterdäck, allting. Vi har en fordonsförsäkring som ligger på ungefär 500 kronor i månaden. Samt att vi har räknat in drivmedelskostnaderna här. Tittar vi då så ser vi vilken skillnad det blir när det är många som reser. I början då så kostade varje enkel tur 825 kronor. När det var som mest resande här i juni så kostade de 174 kronor. Det som är mest intressant här egentligen är ju kostnaden per passagerare. Och då ska vi komma ihåg att den genomsnittliga turen med byabussen var 45 km lång. Så för att åka 45 km så kostade det då i juni 40 kronor. Tack vare att så många åkte och att man samåkte. Så kombinerar så här låga kostnader. Tittar vi på kostnad per kilometer 5,53. En vanlig buss, den här 196an som går förbi här, den kostar ungefär 18 kronor per kilometer. Så här ser vi vilken skillnad det blir. Nu kommer vi till den mest intressanta bilden, den sista dessutom. Här har vi gjort en ekonomisk kalkyl. Vi har varit i kontakt med Berners, vi har fått ett kostnadsförslag från dem. Om vi hyr det här fordonet ytterligare ett år, så kan vi sänka månadskostnaden från 15 000 till 8 500 i månaden. Vi sänker alltså kostnaden med ungefär 40%. Översätter vi den kostnadskalkylen och det resande vi har haft de tre senaste månaderna, då skulle kalkylen se ut så här. Alltså att vi skulle få ett genomsnittligt kostnad per passagerare på 33 kronor.
resande skulle vara exakt detsamma, så skulle trafiken kosta ingenting till samhället, plus minus noll. Det skulle vara den enda trafiken i hela Västernorrland som samhället inte behövde subventionera. Vi kan börja filmen.